sitta kyla. Ja. Hon är inte lika aktiv. Nej, hon är inte alls så på. Nej, jag får inte alls vara med och gnaga ett enda dugg. Det kommer hon nu. Ja, men... hon håller sig lite utanför. Ja, hon hinner inte med, vet du. Nej. Grabbarna tar väl för sig dem, vet du. Nej, hon är det. Ja. Ja. Lyckas de plocka i det, sätt ett slut, Erke, av dem där. Så det blir slut på öronen. Ja, de gör det. Ja, de gör det. Den här mycket vippa, den här känner man ju igen. Bredbläsa. Mm, den där är fin här. Ja, väldigt fin. Den är fin allihop, den där tycker jag var. Ja. Rejäl. En hanne. Låter då, vet du. Men det har lagt sig, hon ligger på benen, eller på öra, vet du. Nej. Titta. Och de andra vågar inte gå dit. Titta hur det ser. Titta. Nej, hon stöter åt dem, vet du. Wow! Är det en hanne eller? Ja, det är klart att det är. Erke, tror du det? Som om vi har öra det. Så lite blå hållet för det här. Det är klart en hanne. Det var länge han har haft det nu, du. Han har kvar då. Manna törs, ser du? Manna törs inte. Han far är nafsan när de skäller. Det är också en hane, säger jag. Det tappar. Ja, nu hade han otur, ser du. Tog han den igen, eller? Jag vet inte. Det är en som åker i alla fall. Varandra är inte fan det. En kommer här med. Ja, en får här och smyger sig. Nu kommer de här två här varsin. Jag har du. Tjabo. Tjabo. Törs inte, vet du. Hör han något? Ja, liksom respekt för dig. Ja, ja. Och så är det en tjej då. Nej, det var verkligen en tjej. Aggressiv. Ja, skit i det öra du. Ja, skit i det öra du. Jag kan vara hem med mig du. Du kan vara hem med mig du. Ja. Vad feg ni är i andra då? Tror du att man hugger åt dem eller? Du blir ju lite rädd då. Ja, då blir vi lite rädd. Ja. Det var kallt. Hemskt kallt. Ja. Ja, det har slagit om nog väldigt. I lördags var det ju kanon. Ja. Kanon, eller det har ju varit inte hela veckan.